I den här uppgiften så ska jag till att börja med motivera varför triangeln ABC, och det är min gröna triangel, det är den stora triangeln, är likformig med triangeln ACD. Och det är den här triangeln som jag har målat rosa. Och då tittar jag på de här båda trianglarna och så försöker jag hitta vinklar som är lika stora. Och här uppe så har jag en vinkel som är 90 grader och det är till den här gröna större triangeln. Och till den rosa triangeln här så hittar jag en vinkel här nere som är markerad 90 grader. Sedan så är det så att den här vinkeln här nere, den finns ju med i både den stora gröna och den lilla rosa. Så den måste vara lika stor eftersom att den finns med i båda. Så då har jag hittat två stycken vinklar. Den och den är lika stor. Och den här vinkeln finns med i båda trianglarna. Och då måste den här vinkeln här ute vara lika stor som den här vinkeln här inne. Så därför så kan jag motivera och förklara varför de här är likformiga. Alla tre vinklar i de båda trianglarna är lika stora. I B-uppgiften så har jag att likformighet ger att CD dividerat med AC är lika med BC dividerat med AB. Och jag ska använda det här för att visa att H är detsamma som AB genom roten ur A i kvadrat plus b i kvadrat. Och det jag gör då är att jag tittar på det här sambandet som jag har här. Och så sen så visar jag att det här kan jag skriva om som det där. Och då är frågan CD. Hur kan jag skriva det? Ja, jag tittar på CD. C har jag där och D har jag här. Och sträckan CD kan jag skriva som H. Så jag skriver det. CD är det samma som lilla h. Sedan tittar jag på AC. AC, det kan jag skriva som B. Så AC är det samma som ett B. Sen tittar jag på BC. BC här, det är det samma som lilla A. Så BC är det samma som A. Och så sen tittar jag AB här. A B, och det känner jag inte till, utan jag kan använda mig av Pythagoras sats då för att räkna ut AB här. Så om jag tar den här triangeln, den stora gröna triangeln, så ser jag det att det här är kateten och det där är den andra kateten till den triangeln. Och AB, det är hypotenusan, så jag får att AB i kvadrat är detsamma som a i kvadrat plus b i kvadrat. A i kvadrat plus b i kvadrat. Så det betyder att AB är detsamma som roten ur a i kvadrat plus b i kvadrat. Så det jag då gör, det är att jag sätter in, istället för CD, sätter jag in H. Så jag får då H dividerat med, och istället för AC så sätter jag in B. Och istället för BC så sätter jag in lilla A. Och istället för AB här så sätter jag in roten ur A i kvadrat plus B i kvadrat. A i kvadrat plus B i kvadrat. Sådär. Sen multiplicerar jag med B på båda sidor så får jag att H är detsamma som AB dividerat med roten ur A i kvadrat plus B i kvadrat. Sådär. Och då har jag visat den här. Eftersom att då har jag skrivit om det här uttrycket och fått det där uttrycket.